Alla artister börjar sluta spela helt och hållet ett sätt när det kommer. Crazy. I know. Vad gör du? Ska du ta bort det där huset? Nej, jag ska ta bort andra. Men vad kan du? Varför? Kan vara bra ibland. Bytt västerben. Har vi många? Och de går hilda. Jojo, han här kommer inga må bra. Ja, vet jag har sköt mig. Han är i busken. Han är i den här busken där. Eller? Plötsligt en mening och allt ont blev något att ha. Någon är lyst i alla fall för att jag blir skjuten här till mig. Det här är allt jag vill. Jag är inte lyst. Inte heller. Nej. Nej men alltså samma sak igen. Hur är det möjligt? Just PTA. Sätter du varje skott? Ja, han vet väl liksom. Nu är jag lyst. Tog inte upp då bakom. Nej. Jag ska aldrig mer vänta. Skämmas eller sitta still. Dör jag nu så dör jag lycklig. Därför vill jag leva tusen år till. Det är väl lightweighten som lyser det när den går upp. Om någon har blivit. Gå vad ni bär här. Okej, tårta kanske. Ja,
Jag är veteran, helt oskadd fortfarande. Fick en Norai, herr Tortos. Jobbigt att han kom in där. Oj, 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 lightweight, tårta. Därför man inte tar bort husen här, för att om du går upp då och som 274 spelar, då lyser den bara rätt enkelt. Okay. Båda i den där jävla hålet. Allt jag ser på himlen är ett gyllene streck av ett plan som landar. Peter, han fuckade upp allt där, Agnes. På snipe nu, gubbs. Jag gillar inte när man blir av med noll. Fett känsla. Är han själv, tro? Jag tror fan att han är själv. Ja. Alltså. Mm, okej, okay. Jag kommer. BK'n och T13 är där borta. Lighten är där lys nu. Och på fyran var också där borta. Han var inte den som... Peter har en typ one shot. Nice. Sa du, det var något mer eller? Ja, 274, han dog. Han ja. Dog nu. Jo, det såg jag. Det låter P26 han plockade honom. För jag... E5 går på ju. Han är också. Rått. Du på hillen. IS-3A, vad fan är han då? K1 liksom. Is there anything else för såna på this map? De har någonting i... Jag körde fram till den här stenen här framför och blev lyst direkt. Så. Det kan vara lightweight. Han sitter i en bush liksom in mot mid där. Sitter han bara där och rrrr. We'll see.
Borde kanske scanna hela järnvägslinan. Var kvar du? Mm. Oh, yes sir. Nej, Ken Boogie. Nej, AFK. Mm. Helvete alltså, fan vad surt. Eller är han AFK? Han är AFK. Ta track också. Ja. Why not? Liksom. Det var på tummen. VK typ här. Yes, you are. Du vet hur man korsar den här, eller? Nej. Ja, skitsamma. Vi skjuter dem lite i facen. Lös. Boring. Åh, 660 assist. Jag kan visa den, jag kommer väl vara lyst också. Man åker liksom ganska nära där. Ja, vi får se om jag överlever det här. Överhuvudtaget, ja. Kika nu, Affe. Bara kolla. Poängen är att cresta här i lågområdet. Okay. Det kostar ju, men inte samtidigt som mig. Jag kommer eventuellt dö. Sen hoppar man bara ner här i det djupa, liksom. Okej. Okay. Så. Yes, tack. Easy. Tack för tips. Jag är lyst här. En bounce en T30 också. It's pretty nice. 8K combine. Snyggt. 8-5. Could be worse, I say. Spelet. 8-7 combined. I like it. Det kanske är en ace då. Maybe. Jag vet inte vad acen ligger på den här, men det borde ju räcka, tycker man. Jag fick bara 4-7 combined. Nej. Jag fick förlora för mycket i början. Ace it is. Ladies and gents. Oh, top damage. Alltid något. Åh. 34-77 damage, 2 kills, 13-53 exp. 55-23 assist. Not bad. Nice wanker. Standard B. The old trusty. Jag ska bara kopiera grejer och sånt där.
dängjor va?